Hallå allihopa, det var Stefan här. Välkommen till en video som många av er, eller nej, ni är inte så många, men nu slår vi upp pärleporten här. Nu ska vi ha, jag har bestämt mig här. Nu har jag sett och tittat på lite så här gamla, mina egna videos faktiskt. Båtvloggarna jag gjorde då när jag köpte båten från den sommaren. Den har legat här nu i, vad är det, tre år? Hur länge är båten längre? Är det 2 år sedan vi höll på? Ja, vi ska i alla fall göra färdigt den nu. Det är, alltså det är inte så att det är jättemycket jobb, men farsan har ju slipat och lackat, eller vad heter det? Ja, det säger, kallar det för lackat. Alla trädetaljer utvändigt på båten. Men ingenting är tillbaka skruvat. Och sen finns det ju jättemycket rengöring att göra. Och kanske man skulle kunna polera den och, men jag vet inte, jag blev bara sugen att få ordning på nu så att det går att använda båten. Så ja, vi tänkte göra en liten video här på. Ja, det blir väl. Blir för att vara med lite vloggaktigt. Ja, här har tiden stått still i 2 år. Här är, det var ju nylackat i alla fall. Ja. Ja. Eller jag har dragit på sig damm under 2 års tid. Som sagt, jag har inte varit här nere alls. 3 gånger. I båten och gjort någonting. Utan, ja, den ligger kvar här. Men. Spindelnät till förbannelse. Alltså jag tror mycket av det här, det kom när han låg i vattnet. Jävla var att jag köpte ju helt nytt kapell på när jag satte på. Sen var jag inte nere vid båten kanske på en månad. Och när jag kom ner sen och skulle göra någonting i båten. Ja, då var det ju, eller då hade det ju växt massor så här svart mugg. Eller vad kallas det? Jordslag och skit på insidan av kapellet. Så det ligger ju hemma. Det skulle också behöva tvättas nu eller göra så. Men ja, jag vet inte. Det är svårt att se. Men den ser ju jäkligt sliten ut. Ja, vi ska upp här. Som ni ser, alla listorna här är ju borta. De där uppe har han tydligen gjort på plats då. Och, men vi ska gå upp lite i båten här snart och titta lite. Och här fick min bonusgrabb fick en gummibåt av sin pappas kompis. Som flyttade härifrån. Så fick en gummibåt också med en liten motor där. 4 hästars Mercury. Och sen ligger det ytterligare lister. Här är ju, ligger ju kepsen till som ska sitta. Eller ligger den, står rätt sagt. Det är ju kepsen till som ska sitta uppe ovanför vindrutan. Så vi har lite att skruva. Och så står det ännu mer lister här. Det gäller att pussla den här på rätt sida. Eller så att det hamnar rätt. Ja, vad säger du farsan? Vi har lite att göra. Ja, det är bara förnamnet. Ja, så tog jag mest nyckeln här. Nej, det kanske inte gör något prov. Jag har varit sugen på att se om motorn gick igång. Men det lär man inte göra. En dieselmotor startar alltid. Ja, jag har ju här i. Jag tog inte med mig så mycket. Det är inte så mycket vi behöver. Det är en skruvdragare och en bitsats. Och sen hade jag köpt nya såna här skruvar, vad de nu heter. Såna här, ja, helt facett. Inredningsbricka av dem. Facett eller rosettbricka. Det är många namn den här brickan. Jag tappade ju bort några då när vi skruvade bort alla lister. Så många som åkte bort så tänkte jag köpa på mig. Så jag har. Och så har jag köpt rostfri skruv på Biltema. Det var precis samma skruvar som satt innan. Så, men det är inte alla skruvar som är borta, utan det här är bara för att komplettera upp där det saknas. Så att, ja, det är väl det. Det var det hela. Så ja, vi sätter igång och pusslar. Nu ser jag vad han har. Jaha, han skruvar. Ruttnar inte nu den spolar av dig? Nej. Se om de blir fräscha igen. Ja, de är ju inte tipptopp. Man kan inte lägga ner.
Så det var en lackning till. Ja. Just det, han sköljde av den där redan. Titta vilken skillnad det blev på den. Ja. Ja, det är bara... Jag vet inte vad det ska sitta på. Nej, men det är vi som sagt. Vi får pussla på och se vart det hamnar. Jaha, vad hade vi här bak då? Fan, jag har inte varit här nere på flera år, känns det som. Ja, här ligger en flytväst då. De har jag letat efter. Och strömkablarna ligger här. Fan, de har ju typ ruttnat. Fan, vad är det på dem? Växer mögel eller? Jag är lite orolig för det här, vet inte. Axel och sånt. Packningar och... Kanske sjunker när jag... Men vad fan blöt här. Jag känner inte vad lukten. Det är något som har, det droppar ju någonting. Är någon form av olja? Är det, ja, vänta. Det är ju det där fett axel, drivaxel. Eller drivaxel. Det är nog axelfett som man pumpar. Undrar om det har smält. Och hur ni undrar. Ja, ja, det finns jobb att göra på den här. Och sen tror jag vi körde sönder den här bryggan. Ska se om jag kan ta mig förbi. Det är jävligt tungt. Ja, just det, det är bortskruvat allting. Ja, men där borta är de lite mosade plankorna. Det var ju lite för trångt här när vi skulle in i hallen. Så vi får köra in i det här lilla kontoret. Jag tar mig upp. Jaha, där står en tryckspruta. Fy fasen som det ser ut. Ja, men han är ju klar. Just det, han påbörjade invändigt här och skrapa den där och värma och skrapa. Men sen hände det inte mer här. Bordet tror jag han är. Skrapat lite, grovskrapat lite grann bara. Så det... Ja, det är egentligen här det är kvar att göra. Hur fan så det ser ut. Ja, jag har haft lite planer. Jag tänkte lägga så här Eva-tik som går att köpa på Biltema. Såg RV la det i sin båt. Men jag tänker ta tikfärgade och lägga här. Vi har ju köpt en båt han också. Jag fick lite idéer. Jag varit sugen när han satte igång med sin där. Ja, där har vi såna där skruvar och grejer ligger. Mycket har jag ju tappat ner här. Där ligger den lös bland annat. Det var ju bara... Min plan var att jag ska byta ut alla. Men så vart det inte. Här bakom där listerna ska sitta är det ju så skitigt. Så får vi göra lite rent där. Ja, jag har inte svårt om man inte har garage med sig. Tillgång till alla prylar. Men jag får ta det man har. Hitta en hink och en svamp i alla fall. Vi får se om det är rent. Man kan krascha till det lite bakom listan här i alla fall. Nu rör det där. Det kommer ju bli skitigt där igen. Jo, här finns det rengöringsjobb. Kommer ju få tvätta av hela båten sen ändå.
Ja, vi ska se om vi hittar någon list. Passar här. Så har de här hemmabyggda dödssteg. Jag tror att det ska vara till ruffen i bak. Ja, men eller på sidan där borta vid brunnen. Ja, och det är skruvdragare och lite skruv. Vi ser om det här blir bra eller så blir det bra. Har du en sån här facett inredningsbricka? Ja? Kommer du en sån här inredningsbricka? Ska jag testa fästa den här? Eller vänta, fan, här har det inte suttit några inredningsbrickor. Ah! Men du, här har det inte suttit några inredningsbrickor. Det ser inte ut sådär i alla fall. Nej. Eller hur? Kolla. Det ser inte, då borde det ju ha varit typ som en ring. Eller? Ja, det ser ut som att det har varit sådär bara. Ja, det gör det. Men du har inte suttit överallt då? Nej. Ah, ja, du förklarar varför jag inte hittar några. Ja, men jag skruvar fast det. Jag vet inte, behöver man täta det här? Det är väl bevarsam här snart. Jag har inte hört det. Nej, jag har på lägsta knäcket. Får jag en till då, så sätter jag den här. Så. Men det är ingen bricka på den? Nej, det är, nej, inte. Det är ingen. Hur kör jag utan här? Här har du en till. Och då kan jag lägga tillbaka de där brickorna. Jag köpte bara 25 skruvar. Jag skulle ha köpt en sån här 100 pack istället. Ja, men jag förstår inte att du snålar. Och då, Bergman som han är. Ja, gott folk. Så där ser det ut då. Vad fräscht det blir. Ja, vi skruvar dit alla listerna så gör vi en liten update här. Här blir det riktigt snyggt. Skruv och facett. Jag tror det har suttit i facettbrickor ändå faktiskt. Så vi kommer sätta dit på alla. Vi får se om det blir bra. Jag tyckte han var rätt stark ändå. Jag kör liksom på första läget här. Jag skulle ha haft min lilla IKEA-skruvdragare. Den var mycket, mycket snällare. Så sakta in lite. Får man väl gå efter drag kanske för hans. Men han skulle absolut sitta för att sätta ögon och sätta brick eller vad det nu heter. Jag skruvar ur dem här. Sätter dit på här. Ja, snyggt blir det. Jaha, då är vi klara då. Eller ja, så gott det går. Lite osäker på hur de här kapellknopparna ska sitta. Så avvakta lite. Men alla lister är, ja, de är typ på plats. Ska se om jag kan gå utan att trilla ner från båten. Så här är färdigt. Det har varit mycket vackert. Det är skillnad, det gör man. Får lite lackade lister. Och sen har vi som sagt här i båten. Det ser ut som kriget här. Usch, så det ser ut.
Nej, men så här är det klart. Alla listerna är på. Mycket vackert här. Det är de här. Jag är lite osäker på vart exakt i vilka hål. För det finns ju flera hål här. Det var dumt. Jag skulle ha fotat det här innan jag skruvade av det. Likadant här. Det är ju liksom 100 hål i den här listan. Jag vet inte exakt i vilken de här ska sitta för kapellet, som sagt. Och sen ska det bara sitta någon fastsättningsskruv. Jag vet inte. Jag har lite skruv över här så man blir lite orolig. Nej. Ja, som sagt. Men jag vet inte. Tänkte vi runda av lite för den här videon. Vi ska väl hit imorgon då. Då tänkte vi tvätta av båten. Så det blir lite film här när vi spolar av. Det ser ju för jävligt ut. Det har ju stått här och slipa och skrapa. Det är ju inte färdigt. Den här kan man ju alltid göra i ordning. Även om den ligger i vattnet. Det här bordet kan man ju liksom skruva loss. Och ta med hem och ha som hemläxa. Så, ja, nej, annars så kommer det aldrig hända någonting om vi inte får i den här jackan i vattnet. Jag hoppas på det här, i alla fall, man fick tuffa runt lite här i sommar. Eller sommar, det är ju halva sommaren ju av. Men, ja, så det är klart här bak också. Nej, just det, de här är kvar, som sagt, jag sket det, för jag vet ju inte vart de där ska sitta. Kapellsitt. Jag har säkert satt för många här bak också. Det kanske inte ska sitta tre här. Kanske bara ska vara två. Likadant på den där listen bak. Det kanske inte ska sitta fyra. Jag vet inte. Jag satt i en i varje skruvhål. Och nu fattas det. Så att jag har ju uppenbarligen satt för många någonstans. Ja, jag tar mig näst. Tar vi en kik på badbryggan. Kan lika gärna passa på att filma näst på stegen så. Ja, det visst alltså. Han kunde ha gjort det här 100 gånger bättre. Men, ja. Det får duga. Det ser bättre ut än förut. Alltså kepsen här. Glömt att ta den på insidan. Men nu kanske jag kan ta nästa år. Om jag har den kvar. Ja, jag ska ta mig ner bara. Där har vi badbryggan. Fast det är inte gjort på andra sidan. För han kommer inte åt. Och så backar in skiten i skjulet. Och sen sitter den där ankarlådan. Ja, som linan ligger. Men det blir snyggt. Får du hålla en säsong. Sen som sagt, vet inte om jag ska bottenmåla i år. Nej, pallar inte. Och spola av den sen. Ordentligt. Ja, det var nog för idag. Drar vi igen portarna, släcker lyset. Oh. Ja, nu ska vi inte överdriva, vi inte hur länge har vi varit här? Sen i morse. Morse? Det är inte för 10 va? Det var någonting, 9:30. Ja, 10, vänta, jag ska se. Klockan är bara, ja, den är 2:20 nu, men ja, det är ju lördag, man får ta lite lugnt. Ja, det var allt. Jag hoppas ni kommer tillbaka för att se fortsättningen här på. Ska vi spola av den? Ska vi se om det, och den borde, det borde bli lite skillnad faktiskt. Tänkte ta med lite schyssta medel och högtryckstvätten. Så kopplar vi på så blåser vi av den in i hallen. Och det är ju grusgolv så det rinner rakt ner i gruset. Så. Ja, nu börjar det regna här också. Härligt. Vi ses i nästa video. Ha det bra nu. Hej då så länge.